Nya Scenic erbjuder en unik körupplevelse och en hög nivå av komfort. Ratten har reglage för färddator, handsfree telefon, farthållare och fartbegränsare. Du kan justera ratten i höjd och djupled så att den passar alla körställningar. Vid start fälls head-up-displayen upp. Displayen visar högupplöst information om bilen samt för navigeringen, vilken är enkel och användarvänlig så att du kan fokusera på körningen. Nya Scenic är den enda kompakta MPV:n med den funktionen. Inställningar för head-up-displayen sker från multifunktionsdisplayen för informationshöjd och ljusstyrka. Head-up-displayen fälls ner när motorn stängs av. Framsätena har manuella justeringsreglage. Som tillval finns elektrisk justering med 8 lägen. Med detta reglage kan du flytta sittdynan framåt och bakåt, höja eller sänka. Det går även att justera ryggstödet, vilket går att luta, eller justera svankstödet. Du kan justera längden på sittdynan efter dina ben. Därefter kan du spara de backspeglarna. Så här hämtar du dina sparade inställningar. Nya Scenic är utrustad med sätesvärmare. Tryck igen för att sänka värmen. Denna komfortfunktion finns även på passagerarsidan fram. Du kan få massage till framsätena. Välj typ av massage och intensitet via multifunctions-displayen. Sätet är väldigt praktiskt och kan fällas till plan position. Både föraren och passageraren kan använda Easy Access-funktionen som underlättar i- och urstigning. Vid motorstart går förarsätet och passagerarsätet tillbaka till den senast lagrade positionen. Du kan justera passagerarsätet från förarplats. När motorn stängs av aktiveras den elektriska parkeringsbromsen automatiskt. Om du stannar i en backe kan du aktivera den manuellt. Så fort du gasar låsas den automatiskt. Detta minskar risken för motorstopp. Håll foten på bromspedalen om du stannar i en backe. När du kör iväg håller systemet bilen still i 2 sekunder. Så att du hinner ta bort foten från bromsen och flytta den till gaspedalen. När det finns barn i bilen är det ibland bättre att stänga av de bakre elektriska fönsterhissarna. Du kan även låsa bakdörrarna.